den är trevlig, 200 meter optional rebuy och också enormt mycket fisk på cash-in-borden. Man tycker att det var illa på Rio och sådär, att det blir rena julafton. Där ska jag köra, tror jag. Jag rekommenderar att åka dit i god tid. Hi. Should I register to play? Ja, det var inte riktigt sant att alla vi följt åkte ur. Ajan och Ken är kvar. Även om Ken verkar ha lite problem. Jag torskar precis en jättepott där. Ja, det är så jävla synd. Hade jag vunnit den, då hade jag verkligen haft mycket marker. Då hade jag kunnat dominera ordentligt. Det har varit uppe på 60 000. Jag tror han norrman också. Det är så typiskt norsk jättetomte. Som bara bombar på. Och stoppar in allting på ingenting. Jävla, han fattar ingenting. Min bet, jag säger till alla, jag har någonting, lägger. Men han, ja, han kan ju inte på spåret. Nu har marken och inte jag. Det är bara, ja, då jobbar jag. It's more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Love was made for me and you. Jag har ju varit här nu ända sedan 8 maj. Ställa första dagen. Ska man ju vänta här i 9 dagar till man får åka hem också. Så här långt har jag aldrig kommit förut. Så det är... Nej. Jag var missnöjd med det här. Det är sopiga. Nej, jag ska åka hem och sova. Hallå, Brandon. I don't know. I don't know what I'm gonna do tonight either. Oh, you do? So then we don't need to stay in the line. Oh, that would be great. När det för 1,5 år sedan tog slut med Johans flickvän, så bestämde han sig för att åka jorden runt och spela poker. Sen i december 2004 har han varit i Australien, på Hawaii, i Reno, Los Angeles, Karibien och i Las Vegas. Funkar ganska bra för mig. Jag tror jag är ganska utåtriktad och lärt känna mycket folk. Så det har blivit både... Ja, men det är vad man ju själv gör det till. Alltså om man bara spelar poker och sen går till ett hotellrum, då kan det här bli riktigt ensamt. Lite deprimerande nästan. Säg att man hittar någon tjej någonstans sådär, då kanske man bara... Då får man ju kompromissa och kanske välja några tävlingar eller någon tävling. Och får man barn så kanske man gör ett uppehåll ett år. Längtar du efter familj? Både och. Jag skulle kunna börja slå mig ner nu. Morning. Are you here? Right here. By the bed is good. Oh, by the bed? Yeah. Okay. Perfect. Okay. Is everything all right? Very good. Thank you very much. Enjoy your breakfast. Whenever you're ready, just give us a call. We'll take care. Okay. Great. Have a good day. Det här hotellet är riktigt bra. Riktigt, riktigt bra. Vad är det du äter egentligen, Josefin? Köttfärssås with seasonal berries and whipped cream. Det nyttigaste man kan välja på menyn.
Men det är väldigt gott här. Det godaste kanske? Ja, det är nog faktiskt. Känns inte så bra när Erik sitter och äter gröt mitt emot mig. Ja, men det... Det är viktigt om man ska hålla ut. Långa pokerdagar, långa dagar på golfbanan, så orkar man förhoppningsvis lite mer än sina motståndare faktiskt, om man har hyfsad fysik i alla fall. Yeah, I call me too. I talk to you. We make a decision now. Like, I call you, okay? Sjuka tiltarna. Våran host, han fixar allting till åt oss här. Liksom. Om vi vill ha någonting, vi åker limousin varje dag liksom, om vi ska handla eller om vi ska åka någonstans. Så ringer vi ner så honom limo eller Bentley eller vad som helst. Alltså. Det är... Men här, nu sover pojkarna här, typ. Om man spelar golf så har de en golfbana, 18-årsbana här nere, precis här. Vad du vill i stort sett, så fixar hosten här. Men ni lever så lyxigt man kan göra här i Vegas? Ja, man kan nog leva lyxigare, tror jag, i Vegas. Den här staden har inga gränser för sånt. Här är det andra rummet. Man har ingen chef över sig. Riktigt. Man är lite så att man måste gå till Volvo varje morgon och stämpla in. Speglar i taket. Ifall någon skulle få för sig någonting. Har du haft något sånt vanligt jobb någon gång? Ja, det var mycket, mycket länge sedan. Jag tror. Det var länge, länge sedan. Jag tror jag jobbade på... Sommar jobbade på pås någon gång. Och på något lag har jag jobbat någon gång också, kanske. Någon kort tid. Är det skönt att slippa det? Oh ja. Ja, när du spelar golf då... Då slår ni ju alltid vad, om jag ska vinna och sådär. Ja, hemma i Sverige så spelar jag mycket för skojs skull också, men när vi är här så blir det väl svårt att undvika det, kan man säga. Det är inte en hundralapp ni spelar? Nej, det är väl inte. Va? Hur mycket är det då? Är det ganska mycket? Nej. Jag har spelat golf i 3 dagar i rad. Första dagen... Det blir ju ofta så här. Vi spelat golf 3 dagar i rad. Första dagen vann jag $45,000. Det är så mycket som jag någonsin har vunnit på en golfbana. Det är hur mycket pengar som helst. Sen andra dagen förlorade jag 17 000. Och går så förlorade jag 25 000. Om man summerar siffran så har jag gått $3,000 plus. Så att det blir ju ofta så. Svingarna blir extremt stora. Man får ju puttar som är värda i alla fall minst 10 000, 15 000, 20 000 dollar och sådär, som kan vara på 2 meter. Så då darmar man lite extra i alla fall. Är det här allting går ut på? Att få darra lite granna? Att få hjärtat att slå sådär en 5-6 slag mer i minuten när man upplever spänning. Det kanske är spelandet som är det viktiga och inte pokern. Men det handlar också om något sätt att leva. Man kommer in i det, man slår vad om allting utan att man tänker på det. Man tänker verkligen inte på det. Jag menar, om vi går på restaurang så spelar vi alltid om vem som får betala. Det spelar egentligen ingen roll hur mycket notan är på. Om man säger så här, när man väl hittar sätt att spela på saker, då kan man nästan spela på vad som helst. Då kan man spela på väder och vind, vad det nu är. Men alltså, vi överdriver ju inte heller liksom, på något sätt. Men det är bara, man måste hålla sig lite skarp. Man måste liksom försöka och hitta sådana situationer där man helt enkelt kan tjäna pengar. För det är ju så vi lever lite. Privatpool. För alla som bor i Tower Suites. Otroligt bra restauranger. Guide Michelin, 3-stjärnigt där borta. Eller Guide Rouge, eller vad heter det för tiden. Jag har satt på AC nu, hoppas jag. Ja. Vad gör du med alla pengar då? Finns bud på Ferrari alltså. Kolla på den här F430, alltså, den är så snygg. Kappa Choco först kan man få se. Det blir nästa mål, nästa projekt. Körkort. Ja, så du har ingen körkort? Nej, jag har inte orkat.
Man är för lat alltså. Nej, det blir nästa. Körkort. En vecka i Säffle. Vad blir det? Gävle eller Säffle? Vad heter det? Säffle. Säffle. Både Ajan och Erik hör till pokerns stora vinnare. Vänta, se vad som händer. Det blir en stor potter. Det gör mycket turits också. Åtminstone i nuläget. Jag var uppe i 1,6 miljoner dollar som mest. För 2 månader sedan. Sen storskade jag 800 000 dollar på en månad. Det var ganska tungt. Jag har tagit tillbaka lite nu. Jag har tagit tillbaka typ 300. Men vad gjorde du då? Berätta. Alltså när du har förlorat 8...